Är ni redo för lite drama? Kolla in det här. Det här var arbetslöshetssiffrorna i USA i juni. Och det här var de i juli. Och du kanske tänker, vad är grejen med det här? Då har du helt missat det! Hela världen gick bananas. Man tänker att nu kommer en recession. Alla nyheter skriver om det. Vad sjutton är det som händer? Jag förklarar. Okej, för att förstå allt drama måste vi förstå det här. Vi har en graf. Vi har låg till hög arbetslöshet och sen låg till hög inflation. Och du kanske tänker, det bästa vore väl låg inflation och låg arbetslöshet. Men det funkar inte riktigt så. Istället finns den här linjen. Antingen har du hög inflation och låg arbetslöshet eller tvärtom. Och det vi har varit i, det är här nere. Vi har haft hög inflation och låg arbetslöshet. Kul med låg arbetslöshet, men vi vill inte ha hög inflation. Så vi vill få upp arbetslösheten och få ner inflationen lite grann. Men hur gör man det här? Jo, centralbanken i USA, Fed kallas de för, de höjer räntan. Och då får vi upp arbetslösheten, men faktiskt också ner inflationen. Men vi vill inte heller ha tvärtom, att det är jättehög arbetslöshet och låg inflation. För det är också dåligt, så vi vill inte hamna här. Okej, nu tar vi och rätar ut den här linjen. Och vi började här borta och vi vill ta oss till vänster. Till högre arbetslöshet med lägre inflation. Och det gör vi. Men alla de här räntehöjningarna och sänkningarna ger en effekt efter en viss tid. Det är en fördröjning. Så om vi vill sluta här, då måste vi börja sänka räntan tidigare och inte för sent. För det som händer är att om man sänker räntan alldeles för sent, då kommer det ge effekt när det är alldeles för hög arbetslöshet. Och det vill vi inte hamna. Och det är därför börsen är så dramatisk. Det är inte att arbetslösheten var för hög, men att den ökade alldeles för snabbt. Så man tror att det kommer bli för hög arbetslöshet och Fed kommer inte hinna sänka räntan i tid. För effekten kommer komma alldeles för sent. Nu har du koll på det här. Glöm inte att följa Nordnet Sverige för att lära dig mer om börsen.